Som... Aldrig igen. Join the game. Jag tänkte att... Jag funderade på om man skulle... Wow! Då åker du iväg! Om det skulle vara så att man måste donera för att komma med i den. Eller om det räcker att man är... Följer oss. Problemet är, jag vet inte riktigt hur jag ska få upp de här nu. Åh, en katt har väl beslutat. Ja, var med va? Ja, det tänker jag. Det låter ju bra det. Det var lite det jag funderade på. Ingen aning. In med det. Hej. Nej. Han åkte ner igen. Vi kan spånga en med dem. Det var skitakrångligt det. Utan power drill. Det finns väl power drill? Ja, vi orkade hålla på att bygga. Bygga den. Nu bara, wow! Jag fångar in en villager. Är det bebisen som har rymt också? Nej. Men den springer in av sig själv. Den är ju första mammas pojke. Den ja, nu kommer han igen! Nej. Vad är du? Behöver du hjälp? Här är jag. Ja. Hej, barnet. Ja, nu sitter barnet i en båt då. Perfekt. Prova att ro in ungen bara. Om det går. Nej, det går inte. Jo, eller? Nej. Ja, men jag har fångat den. Nice. Är vi live nu eller? Nice. Ska jag ta och poppa ur chatten? Ska jag se det? Nej, nu jävla blir det fan. Men om du sätter dig, om du gör en minecart och så sitter du, du skjutsar ut dem tre och så sitter du i en minecart bakom dem, kan du inte köra upp dem då? Ja, det kanske kan, det är ju sant. Så betyder det bland annat att ta tag i bara. Two of three players are sleeping. Två free players! Nu får jag supa mig full. Passa på liksom. Passa på. Det är ju fan ändå tisdag liksom. Då kan man dricka lite gin. Som en sofistikerad engelskman. Då behöver väl sofistikerade de. Så är det då 30 timmars kö i London idag. Bara man ska köra runt en jävla döings på stan. Var det hennes faktiska lik de körde runt? Jag antar det. Det är ju en kunglighet liksom, de gör konstiga saker med dem. Typ som att köra runt dem på stan och
var det nu? Vad hände här nu då? Varför vart de? Va? Vad hände där? Kompisar med varandra. De gröna då? Jag har ingen till vagn förresten. Jag behöver en vagn. Men kan man åka vagn upp för? Det kan man inte. Ja precis, jag kan knuffa dem upp. Försöker knuffa dem en gång till. Knuffa dem upp för? Ja det går. Det är lite bökigt då. Knuffa dem? Oj, vart, vilken audio source har du mig på? Ja vänta, jag ska kolla vart jag kommer in. Det lät väldigt burkigt. Det lät som att det kom från datorn istället för från... Ja det gjorde du. Nej men nu har jag nog rätt tror jag. Jag ska kolla. Ja nu låter det bättre. Nu hörs jag i streamen också, det gjorde jag inte nyss. Klarar du? Hur hörs jag nu då? Du hörs jättebra det. Mm. Han har varit en bonde han nu, det är bra det. Ska bara hacka loss han. Håller på med. Vart är ni då? Jag vet inte, jag håller på att studera Nygren, han håller på att försöka göra den grejen. Jag får få ur han, ur den här jävla vagnen bara. Vet inte hur. Det är väldigt spännande. Jag kan inte slå ur han. Oj, nej jag såg han. Jag når han inte. Ja, ah, skitsamma. Ja, ah, jag slog han. Han är döende nu. Jag slog han med ett hjortklump. Slog han med en hjort? Ha. Jo, jag har... Vill man ha ett fiskespö så har jag jättebra. Eller jag har lurk. Har du någon name tag än? Jag måste ha en sån jag ju. Ja, jag har en här. Hur var den? Alltså det går ju att... Jag tror att någon av dem säljer... Vad händer med Rawheads då? Är han död eller är han bara borta? Ja, jag tror han är död. Har du gjort? Det är inte jag som har gjort. Nej, men du kanske... Nej! Ner! Ner! Ni kan ju kolla på... Nej! Knuffa ner han! Så där ja. Du ska, här uppe kan du stå. Idiot. Ner med det. Vad har hänt? Vad fan är han i mig för? Jaha, hur kommer jag ut nu då? Tänkte ni jävla dumhubben. Här. Oh, men. Det går inte. Det går inte att bygga på sängen. Kristoffer får teleportera ut dig. Nej, det är fusk där. Men så har vi gjort. Nej, nu. Nu ger ni, jag får stå sönder en glasbilruta helt enkelt. Plantera en ny. Men du, jag har glas på mig. Jag kan vara redo att sätta nya. Om du bara hoppar ut. Jag har glas på mig då. Ja, nice. Jag hade behövt, nu behöver jag ju två nya saker men det finns väl samma. Jag tycker den lite... Vagnen väg? Slog jag ut den? Eller vad hände? Vad är det barnet? Nej, inte det. Jag bara går fri de här, ja det är bra. Vi ska köra in den sist då. Här inne sitter det ju folk. Ja, det är bra det. Jag låt bli de där i båtarna. Ja, okay. Båtarna ska in hit igen och sen... Ja, de måste bli frisläppta nu på grund av det här projektet. Jag måste få ut dem här i rån på något vis. Jag visste inte att det var att man kunde, ju fler sängar man hade, desto fler barn kunde de göra. Ja, men barnet måste ha en säng. Och ja, precis. Säng. Men har du, de kan ju göra fler barn, alltså om du har 7 sängar kan du göra 8 barn. Utan därifrån så kan jag stänga luckan igen. Och där ja. Så bra. Vi ser nästa steg i det här jävla bygget. Ett jävla projekt det här.
ska jag ha en kista jävla här, ska jag. Typ... Därför. Händer sen då. Jag tycker det är tråkigt att man inte kan sätta koppel på dem faktiskt. Det hade varit kul. Har du kollat på den färdigställda värdelösa bläckfiskfarmen då? Nej. Jag vet inte, så har jag fått 2 stycken rålax. Jaha, nice. Ja, det är allt jag fått. Det verkar vara för mycket vatten runt omkring för att det ska spåna några bläckfiskar. Jaha. Alltså, man måste typ ta bort 128 block vatten runt grejen för att det ska börja spåna jättemycket. Jaha. Jag tror att det är det som är felet. För det spånar lax till och från. Men det spånar inte en enda bläckfisk. Här ska du få. Vänta, vart är du? Här uppe. Ja, det gick upp igen. Men det fiskar fortare. Lure. Ja, en av de där merchantarna säljer den om inte den är död nu. Jag vet inte. Då kanske jag ska göra ett fishing rod. För jag har fan inget fishing rod. Händer verkligen ingenting i den här spånen. På filmen så bara rasar det bläckfiskar. Det är för att du har byggt den på fel ställe eller någonting säkert. Nej, jag byggde den på rätt ställe. Det är River Biome hela. Jag vet inte vad felet är. För att det spånar ju saker i den. Det spånar bara inte ofta. Så att jag tror att det är att det är för mycket vatten runt omkring. Jag ser att jag inte ska stå här hela tiden så det kanske spånar till och från, men jag vet inte. Vi måste ju bygga hoppers längst ner. Ja. Man har inte tyckt mycket järn. Nu måste vi leda in en zombie här när det blir natt sen. Nu är det nästa jävla arbetsprojekt här på något vis. Kan inte du gå in på din Discord och sänka din mic lite grann? Det låter väldigt högt. Eller så sänker du han. Du är den enda personen jag pratat med som har sagt det. Ja, men jag hör ju alla jättebra. Jag hör ju bara dig ashögt. Jag vet inte, det kanske inte låter så på streamen. Ja, jag tror att den låter bra. Nej, men av alla personer jag brukar prata med på Discord, du är den första som har klagat för att jag liksom låter högt. Så. Ja. Nej, jag ska säga. Det är jag som är känslig. Sluta vara så jävla känslig, Nisse. Sluta vara så jävla känslig. Så jag vet inte, jag sänker så blir det säkert kast för alla andra. Ja, kanske alltså. Jag som har superkänsliga öron. Vart fan är det vi har string och sånt då? Jag vet inte. Överallt. Jag har 12 på mig. Det borde vara i kistan med saker vi får av fiender. Den är högst. Men den kistan har vi inte längre. Jo, det är ben på den. Ja, där. Ja. Den är högst upp till vänster någonstans. Åh, jag fick en skatt för första gången. Luck of the Sea, vad är den för någonting? Är det bättre loot, eller? Vart är Google-maskinen? Hur fan använder man en enchant book egentligen? Är på crafting table eller? Nej, du går in i den där grejen, hammarstädet. Hammarstädet. Nu kommer jag dö om jag hoppar ner härifrån. Ja, jaha, en vill. Ja, precis. Vi dör. Ah! Oh, tappar 4 hjärtan alltså. Jag kan ju ta och hacka av sönder den skiten. Nej, jag behöver en till enchantment level här för att sända. Ja, vi kan stänga in de här jäklarna igen på något vis. Kan man ro en båt in här nu, tror jag. Ah, okej, okay, nice. Då ska jag stoppa på den där, på den här. Om det går. Nu har jag fått 1 fiskespö och 1 pilbåge. Jaha, nice. Ja, första skatten. Apropå pilbåge så ska jag hämta... Jag gjorde ju crossbow jag förut så jag ska få hämta den. För jag torskar ju min pilbåge i Just det, men du, The Nether.
En av de där merchants som säljer asbra pil... Men du, jag har den ju visst. Ja, men kolla på, någon av de där merchantarna säljer en asbra pil. Jag kommer inte ihåg om det är Power eller vad den heter. Nej, inte Power. Någonting heter den. Jaha. Ja, men också den som gör att man skjuter fortare. Draw. Någonting. Där. Det är inte den till armborst. Jo, precis. Nice, det blir natt. Bra. Det är bra det. Quick charge menar du? Ja, precis. Ja, det är 40 emeralds det. Ja, jo, men vi har ju... Det är inte så lätt. Vad är aqua affinity för någonting? Du kan andas under vatten. Nej. Du landar mycket längre. Nej, du minar snabbare under vatten. Det är aqua affinity. Det är det. Den andra då? Where are you there? Bubble? Ja, bubble. Affinity minar. Nej, jo, där jag googlar på det. Jag försökte bestämma vilka jag skulle ha kvar och ta bort. Vi ska ro innan. Nej, jag kan inte, det går inte att ro en båt på ett docke. Nej, det gör det inte. Ja, vi kör då. Slå upp där då, eller väggen då. Det är en säng. Är inte på andra sidan, eller? Nej, det är lugnt. Vi bygger upp dem igen då. Ja, för vi måste, det kommer bli natt nu och då vill jag ha dem här inomhus igen. Kliver båten. Så där. Ja, nu är de inne i alla fall. Ja, nice. Ja, sängarna. Jag har två av sängarna, men det får vara så. Nu ska jag få in en zombie här på något vis. Senare är Filip Edvin. Ja, så. Tjo. Ja, just det. Jag måste ha nametag nu. Ja. Oh my god. Ligger inne i affärshuset i kistan. Ligger det en nametag. Okej, bra. I alla fall. Varför vet du öppna till det? Missar zombie, man. Ja, men döpa inte i Filip Edvin då. Så det här måste man göra på ett N. Ja, tror du. Filip Edvin. Filip Edvin, våran sub här. Med PH? Nej. F. F-I. L-I-P-E-D-V-I-N. Name tag. F-I. L-I-P. Edvin. Med W. Nej. Filip Edvin. Bra. Enkla V. Bra, då ska han få bli en zombie nu. Ja, nice. Fan, pajar vi kelpfarmen eller? Ja, jag byggde en automatisk sugarcane farm istället. Men den är... Den verkar inte funka så bra. Nej, den är långsam. Det går fortare att mina skiten. Helvete. Jag har inga vapen, nej. Jag måste slåss mot den här spindeln, den hacka. Men du kan få ett svärd med här om du... Ja, kan jag få en sån då? Upp, hjälp, nej, det är ett hål. Fint. Det är ju en massa... Här borta är en zombie. Han ska bli hämtad. Vänta, det är en massa skelett överallt. Jag kan inte ha dem med. Jag måste ha en zombie specifikt. Ska jag hjälpa dig med skeletten eller? Hämta en zombie här nu. Du. Här har vi en. Åh, spindel! Flame. Här har jag en pilbåge med Unbreaking 3 och Flame. Men du, det är fan min du, eller? Nej, nu fiskar jag upp. Jaha. Jag har för många zombies efter mig. Ni måste döda två av dem. För jag kan göra det också. En sån torskar jag, men den kan ju... Det var nog kanske i Nether det i och för sig. Ta den här då. Fan, jag behöver fler levlar. Är död? Båda död, sådär bra nu. Enchantar de här grejerna på någon annan pilbåge. Come with me, Mr. Zombie Man. Before you die. Before the night is over. This is our only chance. So fine. Nej, spindel. Helvete på dig. Okay, Zombie Man.
Come with me. Gode... This will be fun. Maybe. Fan, har vi helt slut på diamonds eller? Jag vet inte. Nej, du. 9 har vi. Jaha. Eller jag har 10 med den som sitter på skylten. Ja, ja. Då snor jag 3 så länge. Stoppa in den här. Herregud, jaha, just det. Jag behöver fler levlar. Hej! Nej! Ja, oh, så nu. I got him! Jag kan inte döpa han. Han är för långt ner. Jaha. Det står ingenting på den här skiten. Fattar du där? Nej, det är här alltså så. Ja, nej, jag är rätt. Jag bara funderar på. Tänk högt. Jo. Weird. Måste bygga ett monument till våra... Sus. These walls around the platform, okay. Oh, jävlar, nu höll jag på att släppa ut lava på hela. Hela skiten. Vad gör du, Kristoffer? Jag samlar lite... en till enchantment level i Nether. Ja, det är ingen som skulle vilja komma hit och typ hälla lite vatten under mig så jag kan hoppa ner därifrån. Jag är som sagt i Nether, ja. Fan. Jag kan hoppa till den där lampan. Eller ska jag bara stå här resten av mitt liv och kolla på Johan Ingrid? Jag kommer strax, alltså jag behöver bara hugga några sådana stenar till. No danger. Men hur funkar den där fällan då, Nygren? Är det en zombie där inne nu? Och då ska, kommer det spåna iron golems för att försvara? De spånar på taket i tanken, verkar det som. Ja, men vänta, jag kan ju gigga mig ner. Det är ju fan ett Minecraft Pro. Skälta. Jag behöver ingen hjälp, Kristoffer. Okay. Lista ut det som en stor park. Ett monument till våra followers här.
kan vi bara sätta upp namnskyltar på den. Är det inte oroad att inte ha spånat någon golem ändock? Att man bytte någon exakt vid. Ja, man måste ju såhär typ dubbel, trippel och kvadruppel kolla att videon är till för såhär Java, att den funkar på 1.9. Det är 1.18, 1.19. Man måste läsa alla kommentarer om att det är såhär högsta videon. Nej, men jag vet, men det är bara, det verkar som att man krånglar till Minecraft rejält. Så här krångligt var det inte förr i tiden, då var det bara så här, bygg det här, det funkar. Mm. Men nu är det så här, Jag har byggt den för nära våran andra ställe då, så att det här inte är. Jag vet inte. Men det, alltså jag tänker, om det spånar en Iron Golem på den här skiten som jag har byggt, då borde du väl kunna spåna en Iron Golem där också. Ja. Vi har för lite källa på den proffs. Vi har för lite Minecraft proffs i chatten. Här kommer någon springandes. Jag hoppas den personen lava hink. Nej, det har jag inte. Skjut skelettet bakom dig, du. Ha, har du skjutit den? Där igen. Du vann fighten. Jag vinner alltid fighten. Det är för att jag har en bow med Unbreaking 3, Flame och Power 5. Mm. Men jag behöver... Har du inte Infinity? Nej. Jag bara fixar det. Håller den för evigt då eller? Då behöver du... Du behöver ha en pil på dig. Då kan du skjuta för evigt. Nice. Men då kan man inte ha mending istället, så man får välja om man vill kunna skjuta för evigt med en pil eller om man på pilbågen ska kunna laga sig själv. Får vi gå in i Nether och hämta hink, lava jag då? Jaha, jag kommer. Det tog så lång tid tyckte jag. Jaha, du har inte varit i vet, Nether förrän nu då? Nej, jag har inte riktigt haft en anledning. Då häller jag ut hinken med lava då. Jag behöver ju ha... Det finns ju ingen block här. Jo, där uppe har vi något. Jag får titta på Enderman sen. Har du något guldigt på det? Nej. Det finns inga, det finns bara vanliga zombiegrisar här just nu. Ja, men annars... Annars attackerar de det ju. Väl. Nej, bara de andra. Vanliga. De bara de onda grisarna. Ja, men det är... Sån är det ju fucking överallt där. Just nu. Jag tror de måste vara i deras land. Jaha. Vad ska jag säga? Här är någon slags lava som någon har ställt. Jag tar den, ja. Den är min nu. Ja, jag har en hink i alla fall om du vill ha. Jag kanske fuckar upp det. Jag kanske tänder eld på... Nu kanske det här skiter sig på grund av att jag har för eld på. Och alla utgår från att man har det. Jag kan säga det att vi behöver aldrig mer tänka på fjädrar. Nej, det verkar vi har jättemycket fjädrar.
Ja, vad fick jag nu för någonting? Det var ett recept, jag hade sett. Vad var det för något? Jag vet inte. Jag fick en sån där Nautilus-käll och så fick jag ett recept. Jaha. Jag vet inte vad det var på för någonting. Eller av, eller vad säger ni? Ja, ah, pufferfish. Mm. Kan vi göra mer potions? Ja, jag har 5 sådana. Jag är mest torsk liksom. Jag behöver 19. Jag menar, du menar att det är mest Paolo Roberto? Exakt. Torsk. Pablo. Mest Pablo. Pablo Roberto. Oh yes, jag fick ett lilypad. Det här är ju väldigt grabbigt att stå och fiska tillsammans i regnet. Nej, det, ska det vara grabbigt så ska det vara flugfiske. Nej, man får inte välja det i spelet. I vadarbyxor. Min morbror, han åker till Norjan och flugfiskar i forsan med vadarbyxor. Nice. Jag kan ju lajva att jag har vadarbyxor på mig. Kan live att du är morbror Mats. Kolla bakom den nu. Så här bara. Vad fan? Det kom en Iron Golem, han spånar ut det där han skulle. Det är för att det är en massa skenat börjar så spåna på här just nu. Vart är den då? Jaha, tjenare. Ska döda den här? Ja, jag dyker ner om du vill. Fixar det här nu igen, så att de kan spåna på rätt ställe snart. Fick vi en följare på Instagram också. Nice. Rätt. Ja, då är det klart då, så det. Tyder det här då. Ja, färdigt. Ja, det tror jag när jag ser det. Ja, det ska vara klart. Hur kommer vi åt grejerna sen då liksom? Nej, det gör vi inte. Nej. En sak jag inte fattar, vad fan skulle man med de här jävla comparators som de skit till? Det kanske man kommer till nu förresten. Jag är inte klar med videon än. Nej. Inte klart. Lyssna på det. Jag ska bygga 8 glasblock exakt nu. Jag har varit nyföretagare. Företagare är otroligt viktigt för kommunen och för tillväxten. Företagare är de som driver samhället, skapar arbetstillfällen och ger dem skatteintäkter som gör att vi kan göra vård, skola och omsorg jättebra i kommunen. Att vara företagare är en... Jonas Holm på Hylla Huddegalan. Aha. Företagare. Jag träffade på honom på stan och så kom han bara, ska jag sätta här, ta ett flygblad. Jag bara, nej, jag har redan röstat och det var inte på ESA. Han bara, ja men du kan alltid ändra det på söndag. Och då var jag så jävla sugen på att säga, ja men du kan ju alltid ändra det om man var med i Källarpodden också. Men det sa jag inte, men jag hade velat. Nej, jag hade inte gjort det. Du måste respektera våra äldre. När ska du vara med i Källarpodden då? Ska du inte vara med i Källarpodden du med? Ska du inte vara med i... Ska du inte vara med i... Källarpodden din fegis. Källarpodden är ju egen företagare de. Med vinstintresse och grejer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfekt. Jag har kokt salmon. Cooked salmon rusty. Vad gör man med den här då? Vad fick jag för recept?
fick någonting konstigt. Va? Ingen av de där grejerna. Och de här grejerna. Ja, där var det här. Conduit. Vad fan gör man med en conduit för någonting? Conduit, sånt bygger du. Sen kan du bestämma olika saker du har med den. Antingen så du hackar. Sketa fort. Eller så kan du få hoppa högre. Eller så, och så att du healar HP snabbare. Men en conduit? Mm, sånt bygger du. Då måste du först göra... Du måste döda en... Vad heter de? De livsfarliga jävlarna. De man spånar med... Menar inte du en... Det är beacon bara, det förresten. Beacon, ja. En conduit, det är just det. Det är så du kan andas under vattnet. Jaha. Du kan sätta en sån och så kan du andas under vattnet och rör mig sån. Aldrig hört talas om. Jag lägger den här bland fiskarna. Det känns... Är det så det Heart of the Sea eller vad är det? Ja, precis. Jag tror det var. Eller något. I den stilen. Men den är blå. Jag tappar bort den nu. Men jo, ja. Precis. Den är borta. Den är inte med fiskarna. Ja, men det var en sån här snäcka. Jag fick snäckan så fick jag... Nautiluskel. Ja, precis. Då ja, just det. Då behöver man Heart of the Sea. Riktigt. Ja, Heart of the Sea, det hittar du när du hittar skattkistor ju. Varför, just de böckerna, de ska ju ligga där borta om ju. Jag stoppar in den där, och sen så... Kan jag lägga in den där? Vad behöver man för att reparera ett fiskespö då? Ett annat fiskespö. Precis som allting annat i det här spelet, vi behöver samma sak igen. Ja, jag tänkte man räckte med trä eller någonting. Det är coolt att koppar ärgar och grejer. Ja, visst är det. Ja. Nu är det klart. Där är en iron golem som brinner. Ja, jag har så satt igång han, så nu kommer de börja spåna på löpande band tror jag. För att nu kommer de se, nu kommer somlin bli arg och bara... Om man går nära den eller? Det ligger järn där i kistan. Jaha, det gör det. Den här ska producera 300 järn i timmen, den tycker jag. Oj. Kolla vad rädd de blir. För zombien. Va, det är ny high on golem. Men nice. Kommer inte zombien brinna upp där? Nej, det är tak på den. Jaha. Kan inte du göra en XP-farm om den håller på? Den här var ju extremt enkel den att bygga, faktiskt. Ja, det var mycket mindre än de jag sett. Ja, jag och förut så var det mycket, mycket större. Bura in katten. Ja, jag tänkte det. 14 pufferfish. Femton pufferfish. Tillgång där, woho! Fan, alltså det här det ju, går ju fort som helst, säger jag. Det är skitbra det här ju. Det är enchanted book i den här lådan där. Det är så, vi kommer få blommor och järn i mängder, ja. Ja, det är bra det. Hoppisar i alla fall. Jag behöver 4 levlar till. Kan vi bygga ut den här kistan till en dubbelkista sen eller någonting och sen kan man, ja. Vi är oroa oss om den när den är full. Okay. Jag behöver en level till. Få mig, döda mig. Jag ska ta tillbaka sängen åt de här jäklarna som jag snodde. Det fanns ingen fucking. Då kan vi göra hoppers och grejer. Nice. Finns det diamond farms? Nej.
Diamonds är, det är en, det är liksom, det måste du hacka. Det är där, det. Kan man göra emerald det farms? Inte. Det borde man väl kunna. Ja, det är typ det vi har här. Skulle man kunna säga. Ja. Det är därför vi har massa morötter och sten och grejer. Det kommer bara... gå oändligt med emeralds av allt jävla tradarna man gör för att levela upp dem, typ. Ja, precis. Vilka, men jag förstår att folk gör det där lite mer automatiskt. Det är ett jävla jobb att hålla på att få rätt grejer. Ja, jag byggde en på en annan sätt jag spelade förut. Då byggde jag en helt automatisk breeder. Alltså du har ju typ en och... Och sen så när de föds så sätts de automatiskt i minecart som skjutsar iväg dem. För att du vill ha dem. Ja. Du trycker bara, de hamnar typ i ett hål bara. Och sen när det är fullt så tror jag du kan göra så att farmen automatiskt stänger av sig själv då för en comparator. Typ. Ja, nice. Och så är det bara att klicka på en knapp så åker den ner i en vagn och skjutsar den till dit du vill ha den helt liksom. Då kan du bara bygga räls ner där och sen så bara in i nästa fack så åker den in dit. Så vad händigt var det. Vad är den bästa XP-farmen då? Är det liksom enemy spawner killer? Det måste vara typ Enderman-farm där typ. I det end. I det end, ja, men dit har vi inte kommit än. Ja, men det är bara att gå hit. Döda draken. Ja, det borde vi ju kunna göra, men vi måste ju hitta en jävla... vi måste gå och döda lite Blaze. Men jag går inte in i The Nether utan Diamond Armor. Nej, inte jag heller. Och helst så vill jag ha massa annan jävla bös på mig också. Men det räcker, jag kan nöja mig med Diamond Armor, jag behöver inte ha Protection och Fire Protection och sådana böse. Det kan jag klara mig utan. Men så länge jag har diamantgrejer. Jag ska ha nästa. Det är Diamond. Jag har den där skiten. Fan. Den är dyr ändå. Ja, oh, det hade jag på den servern förresten. Där jag byggde den där jävla villager farmen. Fan, jag har full sån armor där. Men den där värdelösa squid farmen som jag byggde. Huh? Om man sätter vatten på taket och tar bort alla lampor. Borde man inte kunna göra en enemy killer där? Att de spånar och så glider ner i något jävla hål och ramlar ner där och dör. Jag ska se järn här nu. Redan? Nu kommer lite mer järn här, ja. Ja, den här kistan kommer fyllas upp snabbt. Nice. Vi kommer aldrig någonsin säga, vad fan behöver järn? Ja, det är fan skönt. För iron har... Det har fan varit hårt att hitta iron... Ja. Iron och kol har varit skithårt att hitta alltså. Ja, kol det är en sån där grej där man helt plötsligt kommer på. Vad fan, hade inte jag 1 miljon kol nyss? Nej, borta. Jag ska ta någon dag när jag går ner i... Oh, vad fan? Det buggar mitt fiskespösen. Och en till name tag. Kan du bygga en till farm? Ja, oh, fisk. Ja, tack mästare. Min fiskekrok sitter fast i huvudet på den isen. Dra till den då. Det kan man inte göra det. Fan, min fisk spöl på dör. Nu måste jag gömma mitt. Jaha, det pajer fort alltså. Fan. Jag lägger det i min personliga lista här inne. Jag bygger en villager farmer eller? Jag
Det är så jävla stor de bara. Vi skulle redan bygga den. Här vi vill inte, det är ganska nice att fixa den där. Det går ju ändå här inne. Ish. Ja, den är inte. Utom att man behöver typ, du alltså bara behöver tiotals i alla fall. Ja. Innan man får rätt gubbar. Ja, precis. Jag vill säkert fixa 50 ungar typ. Men jag hade ju börjat på kasta bort och döda. Jag hade börjat på att bygga en massa sängar och grejer. Tänkte jag skulle spåna flera åt gången. Guldfarm i Nether då? Ja, jag vet inte, det var liksom fan det är man ska ha guld till riktigt, jag kommer inte ihåg. Vad fan måste man ha guld till som var så jävla viktigt när jag byggde den? Är inte det bara power rails och Golden apple, tänker jag. Ja, typ. Golden melon. Typ. Jag vet inte hur jag ska stoppa här. Och trada kan man bara ha ett gallnugget till också, tror jag. Jag vet inte vad jag håller på med. Nej, det var bra att ha i alla fall, vet jag. På den tiden, vad är det där nu? Power 5, quick shot 3. Feather falling 1. Eller feather falling 2. Då får man ju crafta upp 2 ettor bara. Jag vill ha feather falling 2. Paper, vill han ha av mig? Paper finns där. Vilka, vad heter det? Vilka vill man sikta på att ha då? Vilka... Unbreaking. 3 ja, helst. Och så vill ha... Vad heter den? Protection. 4. 5 tror jag högst kanske. 4 är måste man inte... Man kan ju inte köpa saker oändligt många gånger väl? Nej, men de resetter ju... Gör de det? Nice. Ja, det är varje dag eller fan det är. Jaha, jag trodde det var stopp för alltid. Jag typ. Nej. Nice. Men då kan man ju farma på hur mycket som helst. Eller så får du så helt länge köpa lite av deras andra grejer så börjar de sälja det andra igen. Det är något sånt där skit man gör. De resetter ju till slut. Det är liksom inte tömt för evigt. Ja, nej, okej. Okay, jag trodde det var det. Mm. Det kändes som det. Nej, då hade det varit skitdrygt att hålla på med det där. För att det är, man breeder ju fram typ så man har de perfekta. Ja, precis. Det var det jag tänkte göra. Och sen så, de kostar ju olika mycket. Du kan ju få skittur och få skitbilliga. Eller så gör du om dem, det är zombies. Och sen så låter de bli bitna så de blir zombies. Och sen så healar du dem så de blir villagers igen. Då har de mycket billigare priser. Och så är det helt sinnessjukt billigare priser. Då måste man ju bara stå med den jävla potion, apple och kasta dem precis när de blir träffade av blixten med en triforce och en häst i fickan. Biter de bara och sen så ger de en potion så att de blir vanliga. Är det så enkelt? Det är så enkelt. Det är väl nog blixt och grejer? Måste man inte... Nej, det där är om du ska göra... Vad fan är det? Det är för att få... Det är för att få något annat där. Du ska träffa en jävla creeper med en blick på skit där. Charge creeper får du då, sen kan du få något av den. Alltså man kan farma någonting, just så va? Ja, och de sprängs ju 10 gånger värre än de vanliga. Så de spränger ju sönder hela världen när de sprängs liksom. Ja, just det. Jag kommer inte ihåg vad det är man ska ha det till dock. Eller vad det är för. Men det är någonting. Sen är det också för att få så här skivor, LP-skivor, då måste du få ett skelett att skjuta ihjäl en creeper. Just. För då droppar en sån. Eller det finns en chans att det droppar då typ. Annars måste du bara hitta dem i random kister och det är ju... Kommer ni ihåg när det fanns så här block som ändrar färg? Det var typ så här color changing blocks eller vad det var. Koppar. Ja, typ. Ja, men man kunde göra så här disco-golv. Man kunde göra golv som typ där blinkar och ändrar. Då måste jag ha raderat dem i disco. Ett tag så fanns det man kan ta. Ja, det är så mycket. Fan hörni, det går ju fort som helst. Så här är det en stack järn där nu. Oh nice!
Nu kan man äntligen göra saker med kompisar. Nu kan vi börja bygga hus i järnblock. Hold your horses. Bygga skyskraper i järn. Nästa... Ja. Vi ska bygga Empire State Building. Vi ska bygga World Trade Center då. Riva det. Bygga World Trade Center, inte flygplan. Bygga en modell av ett halvt flygplan i World Trade Center. I helt ut igen. Blast furnace. Finns ingen smoke eller? Bamboo. Salmon är bättre. Nej. Nu är kodden det jag hade på mig. Jävlar, vad det brinner. Fort. Just det, det finns ju ett hack för att hitta diamonds ju. Vad är det är? Det är någonting med hur sand spånar vatten. Eller vad det nu är. Va? Jo, men det finns ju en jävla... Man kan ju kolla efter mönster i vatten. Det var ju något sånt jättekonstigt. Och gräver man ner där så har man en större chans att hitta diamant än vad man hade... Jag håller på att levla lite... Lite trade och så. The merchants. Har de bara skit så kan du ju döda dem. Nej, det här är fan bra. Det här är fan bra grejer. En massa enchant books och grejer. De behöver inte levela dem till max heller. De tar näst, för sen är det bara typ... Det är bara name tag sista grejen, tror jag. Så det räcker att man levelar dem till näst bästa level. Ja. Om jag förstod det rätt. Har jag rätt om Nygren? Ja, nästa också. När de blir master då får de typ bara bös. Ja, men det är typ bara name tag för mig. Ja, det är bara name tag de får då. Det är, så där de är expert nästa också, va? Vi har ja, en. När de kommer dit då vet du liksom, det är det här de kommer ha. Ja, precis. Men om de inte har någon bra enchanting book så är det bara döda dem och breeda nya. Precis. Eller man Det är några som har den här jävla Curse of, vad heter den? Mending eller vad den heter? Curse of Vanishing? Ja, den är sånt. Ja, det är något exempel. När de försvinner när de går sönder. Ja. Men så finns det här Curse of Binding också, du aldrig kan ta av det. Ja, det är nog den. Den har jag fått tre gånger. Ja, det är typ att den går sönder när du dör. Ja, just det, precis. Men det här var då jävligt snålt. Ja. Nej, jag vet inte, jag har fått 4 diamanter. Det var 9 tag. Formade block. Har vi cobblestone någonstans? Jag tycker inte den där. Jag har den i kistan med en cobblestone på. Mm. Jag vill lära mig att göra så autosorter system, men det är så jävla krångligt. Eller det är krångligt är det inte, men det är... Det tar tid. Tid. Det här inne var min katt. Hoppa ut han då. Nej, han är ju här någonstans. Nej, han är här inne. Vågar du inte ha riktig lava här under det? Nej, tanken var att jag skulle ha, vet du, alltså brinnande netherrack, men det blev inte så jävla bra. Det är mycket tavlor du hade här inne. Nej, jag gillar simpla hemma, alltså mitt här uppe i tornet. Här bor jag. Ja, du är en minimalist. Ja, verkligen. Så har du också ett fönster. Tyvärr. Se, jag har inget svärd. Jag kanske ska crafta ett.
heter... Nej, nu tar jag de här diamanterna som är här. Jag håller på att försöka fixa nya, men jag har bara fått 4 hittills. Ska bygga ett svärd. Vill jag ha... Så vill jag ha en jävla... Yxa också vill jag ha. Ja, om det är någon som vill försöka fixa kol kan de göra det. Farma träd och elda upp eller något. Ja. I got stuffs. Nu ska jag crafta armor till mig själv. Nu jävlar har vi järn. Jag är på att svära i chatten. Se film. Fantastiskt roligt. Här är en Iron Golden som är ute på promenad och ser jag. Jag kan skydda oss sen. Bra det. Mot vargar. Jag tar, ge mig. Ska jag låta han leva? Jag tror jag. Men det är väl typ, det är kol och XP vi saknar. För nu har vi ju ordnat typ enchantments och så har vi ju typ ordnat så vi kan ha iron armor i alla fall. Ja. Men vi har ju inte råd att enchanta riktigt. Nej, det är, nu är det ju liksom XP. Mm. Och vad är det som gäller då? För vi kan ju inte göra en Enderman spawner farm i änden. Är det så här enemy killer gizmois? This. För det är väl bara något högt jävla torn och så vatten eller? Jag ska vi kan ju bygga. Vi hade ju 2 sådana jävla zombie grejer. Vi kan bygga en där. Det är enkelt det. Jag håller på att kolla på en nu. Zombie spawners fanns väl nere i gruvan. Vi var byggen där. Och så åker spawner de, åker ner i en vattenhiss. Och sen så döder vi dem på ett ställe. Ja, jag vet inte vart den är någonstans. Jag har noll aning om vart den är någonstans. Om det är 2 stycken nära varandra så kan vi bygga en jävligt snabb en, känns det som. Kommer du ihåg vart den var, Kristoffer? Du hittar den också. Jag menar, en räcker bra det. Liksom i början. Men det, man levde inte så snabbt som man kanske önskar. Vad hittade jag? Det där rummet med 2 spawners bredvid varandra. Det var någonstans här nere i gruven. Ja, det fanns en cave, en sån här cave spider spawner. Ja, det finns det ju också. Men, det, men ja, nej. Okay, men de får man inte så mycket XP av. Nej. Men sen får vi tänka på att vi är 3 personer också. Så. Ja, jag hittar en nu. Men har vi en enderman spawn, då får alltså du får... Alltså det spawnar så mycket med Endermans så du dödar nu. Hela servern laggar när du dödar för det spawnar så mycket. Kan vi inte göra en sån i Nether då? Eller? Det ska vara i End måste vi göra. Ja, vänta lite. BRB.
hitta en farm som verkar vara ganska lätt att bygga. Har den passat till 1.9 och Java? Ja, fan. Fan. 1.19 där. Jag kan ju skicka den i vet du, Discord. Kan ni ju kolla. Man behöver ganska mycket material. Ja, nej, titta, jag får 2 stycken här nu. Kändes lite overkill där. Han kommer döda mig. Uff. Oj. Iron Golems verkar sluta spana uppe på taket, för nu har det spånat en till. Ja, de spånar på taket också. Jag tror att det är för att villagerna i affären. De spånar ja, okay. Också. Det är för att det är sängar där. Mm. Ja, men de kan väl få springa runt här. Ja. De är snälla så länge man inte slår på dem. Kan bygga någon fälla, lura ner dem i något hål eller något. Hela lava på dem. Jag tar och kika på den här videon nu. Det är fortresset då, har ni koll på det? Ja, det är... Vi står upp för den där... Alltså, du ser, du kommer till något ställe där det är ganska öppet och så står det någon crafting table någonstans. Nej, jag håller på att dö den. Vänta. Det är någonstans till höger där. Fan, tog han vägen då? Fan. Oh. Det är jätteläskigt att jaga Endermans. Vart tog han vägen? Här är en perfekt placerad den under ett litet träd. Vad följer du? Kom då, feges. Skulle du haft looting? Ja, det skulle vi haft. Man droppar hand åt det. Man kan trade också med de här jävla guldgubbarna. Ja, man kan ju slänga guld till dem så får man... Då kan du få Eye of Ender, eller Ender... Ja, precis. Eller heter det Ender Pearls. Ja, så man sätter ihop några sådana i en grop och så bara slänger man allt guld man har så kan man ju få en asbra grej. Just. Asbra grejer, man. Eller ja, asbra. Men det var så jag gjorde på min huvudgrej. Jag har slut på mat. Inget bra 54, det. 54, 55, 56, 57. Va? Hallå, Mr. Enderman. Jag tittar på dig. Var han arg på mig? Det finns ju inte minus 63. Det gör det. Så långt ner kan man väl inte komma nu? Jo, det är nu du kan väl. Minus 61, ja, i och för sig. Jag fick en pärla. En till. Jag har 2 Eye of Ender, eller Ender Pearls. Försöker jag mina diamant med en hink. Och så mat, ja. Se. Och nej. De har slagit sönder mina träskor. Mina guldskor, menar jag. Dina gyllene skor. Ja. Ja. Ja, då är jag väl fucked då. Här har vi en Enderman. Enderman. Det är han som sjunger i... I fan, skämtet för sån. Du Schast. Vad fan heter han? Rammstein. Rammstein. Enderman. Vad har ni byggt här då för att hitta på grejer som inte funkar? En till pärla här.
Finns det mat någonstans? Här finns det mat. Det är jättemycket mat. Jag tar en stack kyckling då, antar jag. Kyckling är bristvara, tror jag. Eller hur, Kristoffer? Va? Har du inte en kycklingfarm? Ja. Det var ju roligt. Varför snåla med kycklingen? Men kolla, vi har ju 8 enderpearls. Ja, jag har 7 till jag. Ja, bra. Många behöver man till en frame, max då är det 12, eller? Vad så, eye of ender då? Ja, men det är väl bara blaze powder. Ja, vi måste gå. Vart var den där när de... Ja. Åh, jävlar vad nös. Här är något öppet område, ser du som. Det brinner överallt, gör det. Ja, det låter som det stället är. Har det varit en gas här och skjuter på er, eller? Ja. Jag hör det. Det har inte varit ner den där så mycket. Kristoffer har skött den där. Här där, ja. Här är en massa vanliga zombie-pigments. Jag måste hitta fortresset nu, ja. Här är en gång. Man går in i den, eller Kristoffer? Här var det en gång där. Eller? Det är ner för någon sluttning. Jag kommer inte ihåg det. Här går det någonting nerför som ser väldigt officiellt nerför ut. Ja, det är det där. Är det gravel runt eller? Ja, det var det. Och en gas. Då går du ner där. Bara, ja. Ja, här är det ju. Fy fan vad nice. Jävlar vad nära alltså. Fy fan. Ja, det tog en stund att hitta det också. Hyfsat tur där alltså. Ja, verkligen. Det är nog typ andra snabbaste jag har lyckats hitta en sån där. Här kan man ju bygga en sån farm också. Vet du de jävla hemska skeletterna som spånar här inne? Wither skull. Ja, fy fan. Usch. Men det är konstigt nog. The Wither, vad heter det? Farm verkar vara asenkelt. Skeletterna? Nej, själva Wither häxan grismojsen. Den som har spelat, eller vadå? Ja, men den där som man får man starf. Bygger. Ja, ja, men vadå? Du spånar väl högst upp i taket bara så han fastnar i bedrocken och så dödar man. Ja, precis. Så bara dör de ju. Så bara spånar de och dör. Vilka vi har oss. Trevligt. Men vad fan är det här för en pyttefluttig fnask? Finns det ingen blazespawner här? Jo. En... Jag vet inte om den har blivit rätt inbyggd nu eller hur det ser ut. Vänta, här ja. Kommer man ner någonting. Nej, där är ett sånt där skelett. Usch! Här är en blaze. Halleluja. Döda mig igen. Vi har ju alltså blaze powder. Har vi? Ja, ja, typ 15 stycken tror jag. Jaha, men då, vad gör jag här då? Men ta fler om du kan. Alltså, det skadar nog inte. Ja, här är någon som har missat en kista. Lite en diamant, eller? Ja, nice. Och Miss Blaze. Jag håller på och klättrar 128 blocks upp i luften nu. Ja, blir det en enemy spawner gizmojs nu? Ja, en sån håller på att ska bygga. Kyckling, vart är blazen då? Vad gör han där nere? Aj, min röv. Jag behöver en mjukare stol. Eller någon sorts sittkudde. För hemorrojder att sitta i stolen. Ut. Här finns det ju sådana här, Netherwart. Då var någon som behövde det. Ah! Nej, nu är jag körd alltså. Are you fucked? Jag tror det. Är du properly fucked? Nej, jag vet inte. Jag kan förklara mig.
mitt på dem. Just det, vi spelar inte på hard med. Nej, vi simpar på den här. Här är han igen. Jag vet inte fan, jag kan... Kan man döda dem? Kan jag döda dem då? Ja, de var jättelätt döda, det är ju... Ja, bra. Vad är till skelett då, tyckte jag. Tyckte du fan jag hörde det i alla fall. Ja, då visste du. Ja, jag fick en kol, Nisse. Jag fick en kol när jag dödade skelettet. Nice. Så, här, så bygger man en kolfarm. Hur då? Wither Skeleton Farm. De droppar ju kol dem. Ja, just det. Det har ju varit så jävla. Det är ju fan vad nice att bygga en sån då. Faktiskt nu. Ändå. Ja, de är ju... Jag försökte en gång, men jag fick inte den att funka. Men det är väl bara också... Nävla plattformen och drop. Eller slå, ja. Slå på dem. Typ. Jag tror det är så. Jag hade byggt en sån. Jag spelade en server där det fanns en dock, men... Ja, vad jävla... Vad var det där? Jag hörde en. Någonting skjuter på mig. Ja, vad fan. Fan, ta dig. Och där, ja. Här är det brinnare som fanns ännu. Här är en massa vanliga skelett ju. Vad jävlar vad många det var. De skjuter varann nu. Det är bra det. Åh jävlar, skjut varann. Inte mig. Åh jävlar, de är arg på varann. Hehe. Ja, det var en som vanns fighten. Får möta mig igen. Jag hittar inte spånen. Hittar allt annat farligt som finns i ett jävla fortress bara. Den är någonstans... Den är liksom i utkanten lite grann. Det är, visst är det ner för någon trappa som är full med jord? Där är den. Jag hittar den. Här borta går den var. Nu är uppe, ja, jag har byggt in den. En blaze farm har jag aldrig gjort. Jag tror aldrig jag tittar på hur man gör det. Men det är väl också, då måste man bygga in den, va? Och grejer. Den här är ett inbyggdans. Ja. Jag vågar inte gå in dit nu heller, för det är spånat för många. Måste ha pilbåge. Ja, enligt alla guider på internet så är jag på rätt nivå för att hitta mest diamond. Men hittills har jag hittat 0 diamonds. Vinner! HP då? Vad fan är det med hoppers nu då? Järn och... Kista. 5 järn och en kista tror jag. Ja just det, så är det. Hur mycket diamond behöver vi för att alla ska få varsin full diamond-rustning? Oj. Det är 5 för hjälmen, 8 för chest, 6 för byxor va? 1, 2, 3, 4, 3, 7. Ja, och sen så är det 6 för boots, 2. 4 för boots. 7, 11, 16. För en full 24. Armor. 24, ja, kanske. En full armor. 24 för en full armor. Ja. 24 gånger 3, ja. Vad är det? En stack då. Ja, en stack. Ja, men då tänker inte jag komma upp ur den här gruvan förrän jag har en stack diamond. Jävlar, ambitiöst.
Ja, men det vet, någon måste ju frösta sig för lag. Jag är offer med som fan i den äldre just nu, ja. Det är bra det. Men bara jag hittar en diamant per gång jag är nere, så kan, eller två diamanter, så att jag kan laga pickaxen med en och sen tjäna en, då behöver jag bara göra det 64 gånger. Det är jävla blaze på taket! Wow! Ah! Han dödade med. Han dödade med. Han dödade med. Skulle brinn. Man kan inte brinna uppe. Det är ju orealistiskt. Brinner man upp eller brinner man ner? Det är den eviga frågan. Jag har 6 blaze rods. Det räcker ju gott och väl, det tror jag. Hittar du det där fortresset? Nisse, vad gör du för någonting? Jag sa ju det, jag minar en stack diamonds. Jaha. Inte är någon som är nära där vi bor? Och ja, kan, typ. Och kan komma med en yxa till mig här uppe. Kanske. Paja inte min scaffolding bara för att då är jag körd. Men alltså, jag borde ju typ kunna ta sats och hoppa ner i vattnet, ja. Och överleva. Ja, träffar du vattnet så är det lugnt. 128 blocks. Ja, träffar du vattnet så är det lugnt. Ja, vattnet så tar du noll damage. Eller så sätter du i en båt och ror ner bara. Tar ja, det kan damage. Du. Eller så gör du en så här one block survival. Tills du kommer till the end så dödar du draken och så letar du Elytra så kan du ju flyga ner. Ja, det. Det låter mycket bättre att jag köper den. Challenge time. Okej, nu ska jag hitta ut här igen. Kan det vara här? Jajamän. Eller? Nej. Här då? Jajamän, nu så. Och sen så var det väl upp här då kanske. Hoppas jag. Har jag ätit upp all kyckling här, tänkte jag. Det kändes lite... Jag hoppas du åt... Lite väl. Jag hoppas du åt 64 kyckling på den där lilla stunden du hade nu. Ja, hade varit... Hade varit något där. Och vart fan är hem igen då, liksom? Där borta, såklart. Jag dödade ett spöke med en yxa. Han flyger ifrån nu, jävla fegis. Jag gjorde det. Jag droppade en tear. Ah, guest tear. Vad är det man behöver dem till nu igen? Ja, det är något jävligt drygt här för mig. Vad fan är det? Men visst är det de där man bygger jättestora endportals och så glitchar man ut dem där i... Jo, jag har gjort flera gånger. Det är overworld. Är inte det då det blir? Är det då man gör en sån där... Nej, det är Nether. Det är Witch. Då kan du göra en glitch häxfarm på något sätt, men du måste räkna ut det. Du måste typ läsa koden. Veta vart du ska göra det. Ja. Vad heter den där vikingafarm? Eller servern, eller vad heter den? Vikingaservern? Skycraft. Skycraft. Jag älskar att titta på videos därifrån, för det är så jävla onaturligt. Ja. Vi stoppar väl till den här då. Vad har man en gas tier till? Gas tier. Gas drop 0-1 tears. They can be used to make potion of regenerations and end crystals. Just end crystals så du kan spåna om draken, va? Just det. Oh, diamond. It's a girl's best friend. On the ultimate mob XP farm for Minecraft 1.19. Är han sån där?
7 minuter. 7 minuter. Fy fan vad dåligt. Ändrar med en farm, ett slag med svärdet så är du level 30. Ja, det är ju målet där. En sak som jag lärde mig häromdagen som jag faktiskt inte visste, det var att att de där kristallerna uppe på pelarna i drakfighten, om man har förstört en så är den förstörd när man, om man dör också och kommer tillbaka. Mm. Man behöver inte förstöra om den. Det visste inte jag. Trodde de respawnade när man dog. Vart fan ligger endgrejen då? Nej, nu gör vi så här. Det gör med skit. Vart är ögonen? Där. Fan, vi har bara två. Har vi inga iron kvar? Det finns ju massor. Ja just det, finns ju där ute för fan. Här är det Zoomer som promenerar runt då. Berätta, jag skulle behöva göra lite yxor. Hur mycket finns det i kistan då? Här. En och en halv sack. Men det är lite för att de spån ju går runt här också. Det känns fel. Jag får det där uppe. Jag står jävla här. Vad är det här för något då? Jag har en Nether Bryce. Jag har varit en till som ska dö. Är han borta och liksom beskyddar och sånt? Helt enkelt. Han står här och håller koll i mörkret. Come on, Mr. Creeper. Du och jag och Iron Golemen. Han sprängdes på Iron Golem, men... Vinnaren går hem med en ny bil. En Mazda CT. En Mazda XC90. Fan, nu går han på skelett här. Ja! Oh, han krossar han. Nästa år. Då gör vi inget Källarpodden live. Då gör vi en sån här... Mazda CT90. Då gör vi en sån här... Don't... Remove your hand from the car grej. Med huff. Ja, huff. Sponsrar oss med en Mazda XC90. Mm. Huff och Per Johansson. Ja. Nu spånar det så fort jag dödar de andra. Och guys. Där är du på Kristoffer på med ett riktigt jävla projekt, så jag. Jävlar. Men han delar inte strömmen, så jag ser inte. Jag ser den ju här. Ja, men det kan jag väl göra. Jag hade glömt bort. Och byggande i lava ser det ut som. Men du är ju här nere, Kristoffer. Ja, men jag måste inte hämta lite grejer. Ja. Skyll på död. Mm. 14 blaze rods. Ja, 14, Eye of Ender. Nu ska jag gå på upptäcksfärd efter det jävla Fortress-skiten, eller? Ja, det tycker jag. Ska ni med? Nej. Nej, då gör jag det själv. Jag ville farma fram lite diamanter när jag ändå höll på. Vad är det för, vet du, Fortress du ska gå till? End Fortress. Eller ja, precis. Mm. Jag ska ditåt. Jag måste alltså ro båt, betyder det. Det är så jobbigt. Ja, vi var där då. Har du kollat seedmappen? Nej, jag har craftat Eye of Ender. Jaha. Jag kan åka dit. Kastar man upp den i luften då? Tills man... Ja, tills de slutar åka upp i luften. Då gräver man sig rakt ner bara.
ungefär. Jag hoppas att den är det. I världen så verkar det som att det kommer vara en bit ut i fucking havet. Ja, men det låter ju alldeles för enkelt för att vara... Fort, nej, det är fortress. Nu kastar vi den här. Ja, men, jo, det var dit och där. På en värld där jag och barna spelar. Ja. Då var jag tvungen att bygga... Alltså, en... Vad heter det? Sån här... Vad heter det? Nether... Portal... Chain... Highway... Med typ så här 5 nether portals för att komma till den närmaste. Vart fan tog det här vägen då? Här är det. Det är inget öga. Ögat har gått sönder ännu. Jag hittar iron, grabbar. Wow. Ja, jag hittar iron. Jag hittar 2 iron. Nu kan vi sluta leta. Kan vi sluta leta? Lägg ner servern. Vi kan inte förstöra Iron Farmen, vi behöver inte längre. Nej, spräng den. Ja, nu ska vi se här. Nu går jag i land här och kastar nästa öga, tror jag. Uppe här på någonstans kanske, uppe på trädet här ska vi kasta. Åker ditåt. Nej, fan, är inget öga som har pajat än. Inte? Har du... Det var tur. Jag har klart 14 stycken, så att... Kom med. De sista 10 bara kraschar på ett första kastet. Ja, säkert. Vad är det? Är det 25% av de breaker? Vad fan är det? Ja, det är rätt hög chans. Ja. Eller risk. Eller det, det är ingen sport om de håller. Eller hur? Så jag skulle säga chans. Jag brukar alltså som sjuk otur med sån där RNG-spel, ja. Ja, jag går. Då är det bara, ja. Man fick crafta det. Ja, men du behöver ju snitt så här många. Ja. Jag behöver dubbla typ. Vet du vad som slog mig häromdagen? När jag satt och tittade på olika Pokémon-content. Undrar hur många shinies man hittade på Pokémon när man var liten och inte fattade vad man hittade, typ. Ja. Ja, här är en beehive. Så att du spelar Pokémon guld och så bara... Ja, Pokémon guld, så där kommer jag ihåg jag hittade min första shiny, tror jag. Ja, det var en rosa jävla, du vet, den här jävla spindelgrejen. Ja, Spinark eller vad. Ja, precis. Den tror jag var den första jag hittade någonsin. Men så jag tror inte att jag visste att det fanns shiny förrän jag var 20 år ålder. Nej, jag bara, what the fuck är det här typ? Jag bara, eftersom när den spånes blir bara... Aha. Glittrar och sånt har jag för mig också. Jag kanske aldrig har hittat en shiny i alla mina Pokémon-år. Men jag tror jag hittade en sån... En eller två någonsin på... Alltså Game Boy. Mm. Jag har hittat några stycken när jag spelar emulator på telefonen. Okej. Okay. Men det räknas inte riktigt på samma sätt, för där spelar jag alltid på snabbare speed. För jag orkar inte, det tar så lång tid att spela spelet. Alltså. Ja, det gör ju det. Sjukt att man orkade det där när man var liten. När man alltså hade sämre tålamod än vad man har nu. SMS av Jonas här nu för en timme sen, såg jag. Eller 2 timmar sen nästan nu. Tjejerna hade riktigt roligt hos er. Tack för att ni tog er tid. Ja, vad kul. Vad härligt. Att man kunde vara bearplig. Kul att man kunde göra någon nytta någon gång. Ja, eller hur? Ja, ja. Nej, jag hoppas de hade det roligt. Det verkar ju som att de ändå... Verkar ändå intresserade så här. Ja, fan. Ja. Vi tog det ju inte... Vi lyssnade ju inte på Therese heller, speciellt tycker jag. Vad för något? Att vi skulle ta det lugnt med åsikterna. Jaha. Ja, just det. Nej, vad fan ska gör det för? Nej, vi skulle ändå spela in det. Vi skulle som typ, men så kan man väl hålla lite koll på vad Panna säger. Ja. Jag tycker väl att vi gjorde det. Jag tyckte det var bra, ja. Men herregud. Vilken jävla usel spawn rate. Nu har jag en massa grisar.
och spindlar. Den där som står bredvid den där, som står bredvid den där. Hoppas jag hade dött i spelen nu när jag var på pissarna. Men alltså, är jag dum eller? Jag vet inte. Ibland så tror man det när man följer sådana där jävla guider. Ja, oh, sådär ja. Okej, okay, var hittar vi faktiskt? Det är för mycket skog här för att kasta ett jävla öga nästan. Oj, här vill jag gå ner bara för att det är tål i marken. Kasta ögat ner. Ja, nej, vi fortsätter hitåt bara. It did not break. Genom den här jävla skogen bara. Skogen. Vad är det här? Hundar! Tre hundar! Hundar? Ja, vargar. Ska vi ge dem ett ben? Yay, level 20! Bli min vän! Nej, jag hade bara ett ben, han blev inte min vän. Eller vänta, det är kött jag måste igen. Nej, vet fan. Nej, det är ben. Jag hade bara ett ben, tror jag. Jaha. Måste rida på dem. Riktigt mysko-musik. Jag har inte hört i Minecraft förut. Här är en björkskog. Ja. Här kastar vi dagar, tror jag. Nej, vi bara fortsätta hitåt det. Fan, inget som har gått sönder än. Jag kastar 6 stycken, tror jag. Här över det här berget här. De här ögonen börjar svänga kanske. Här är det så. Så att en lärare får liksom skjutsa runt ungar sådär. Ja, det är det. Tänkte på det jag. Jag bara, what the fuck? Så var det aldrig när vi var små. Nej. Så länge det inte är arbetstid så tror jag inte det är spännande. Okay. Nej, man är väl bara för engagerad. Ja, det brukar vi diskutera på jobbet. Att så här, om klockan är, vet du det, ja, men vi ser att den är 15.30. Då får jag inte köra en elev i bilen. Men när klockan 16.01, då får jag köra en elev i bilen. Ja. Oj, det här är grodor. Det var något nytt. Ja. De kan man tydligen farma för någonting. Jag vet inte vad. Ja, vad händer med dödan då? Vad får jag man liksom? Jag vet
han. Han dör ju inte. Jag slår han ju för näven och bara. Kanske odödlig. Han fick XP. Attackerar den tillbaka? Nej. Åh helvete, jag har ju inte en säng på mig. Vänta, det finns får här. Yes! Ja, jag är helt vilse, alltså jag vet inte. Jag har ingen sax, jag får döda dem och hoppas bara på det bästa. Kan man få ull när man dödar dem? Jaha, ja, ja. Jag har ingen säng på, men jag kanske får logga ut en snabbis där. Ja, jag går då. Fan, jag fick ju en brun och en två. Fan! Jo, nu kan jag bygga en säng. Jag vet inte vilket håll jag ska gå till. Vart jag är. Hjälp mig. Hitåt. Hitåt, kanske. Hitåt. Hitåt, ser rimligt ut. Nu sover jag. Ska vi logga ut en snabb sida? Ja, vi gör det. Ja. Disconnecta nu. Glitches. Perfekt, så nu kan vi logga in. Är det klart? Ja, det är klart. Ja, nice. Här var det inte jag kom ifrån. Här kommer jag kanske ifrån. Jag paddlar och ror. Där har jag varnis. Yes, jag har gått i en cirkel. Det är så jävla nojigt att vara uppe på såna här höga höjder. Alltså jag blir typ, jag blir typ lite höjdrädd i verkligheten. Ja, fan, jag fattar vad du menar. Minecraft är det enda spel som jag spelade. Var liksom jag blir höjdrädd. Ja, fan. Och spelar det typ för att det, alltså det är läskigt att dö. Det är jobbigt att dö, så det blir läskigt att göra sådana saker på riktigt. Ja. Säga. Det kan bli lite lika med DC ibland också. Ja. Och där bara man är uppe i en hög mast eller något sånt där. Driver med mig, hitta ut. Hur? Orimligt. Det var inte skill, det där var tur. Ja, inte här, det bara fick svampar. Har vi sån tur att det är ett sånt jävla biom här? Nej, det är bara sån där jävla oak. Wood. Rosan är sånt. Vad är det här för man? Vad är det? Är det dark oak? Det är en man cave. Är det den här skogen heter? Är det dark oak? Blaha, blaha, F3. Ta dem för mig, vad är det? Biome, vart så det? Dark forest, ja. Bara dark oak överallt. Det är snyggt trä. Ja, det använder jag alltid när jag bygger med trä. Nej, jag skojar med mig. Dog du? Nej. Ett Woodland Mansion här. Nej, det är sant. Ja, det är det. Nej, lol. Jag måste skicka bild till Anna och Gustav och så. Det finns väl typ bara ett i varje värld eller något, inte? Skriv ner koordinaterna eller bygg en gate då. Alltså, ja. Skriv ner koordinaterna i alla fall. Varför gör jag sådär mot mig själv? Jag vet inte. Jag har ingen självbevarelsedrift. Du
Tycker man borde få bättre sådana när man fäller. Herregud. Där får man ju sådana här token väl? Och grejer. Ja. Of Undying Briar. Jag älskar att springa igenom dem. Det är askul. Ja, ska skriva några koordinater när jag kommer fram till den bara. Herregud, vad är oddsen för det där? Det finns inte de här. Nej. Det är sjukt. Det finns ju så här, har ni sett det? Jag kollar på så här videos med galna seeds. Det finns ju så här unwinnable seeds. Va? Det är så här, jo men det finns någon så här rare bug som kan hända på typ en på 400 miljarder då Nether portals spånar trasiga så att det inte går att... Typ att de, ja, jag kommer inte ihåg 100% vad det är. Men man kan inte komma till det ända i alla fall. Utan, du menar alltså utan fusk? Ja, precis. Dan 58 minus 450. Sjukt. Kan du inte starta stream? Så får jag se. Minecraft då. Ursäkta. Nej, vänta. Där. Vad var det? Ja, som joina min stream. Vad jävlar. Sjukt. Åh nej, är det Thunderstorm nu? Åh nej. Åh nej, då måste vi sova. Annars kommer blixten kunna slå ner i våra saker. Ja, men jag disconnectade, ja. Ja, nu. Det är klart. Nej, nice. Very nice. Fågelbajs. Ja, du. Dit in vill jag gå, men jag tänker inte göra det. Hur fan vad jag kommer dö då? Oj, oj, oj. Det kan vi spar det och så gör vi det tillsammans på stream. Ja, fan då. Jag ser alla farliga, hemska gubbar gå runt där inne. Usch. Oj, oj, oj. Ja. Det är roligt. Det vore nästan roligt att flytta in i ett sånt här, tycker jag. Ja, det borde vi fan göra. Rensa alltså, men alltså, det är inte långt ifrån våran vas. Nej, jag ser inte. Eller du skickar koordinaten helt enkelt. Jag menar, jag har inte gått speciellt länge. Ja, jag har gått förbi ändportalen också. Ofta de ligger bredvid. Ja, typ. Lol. Är det fortfarande så att man kan göra bättre blocks av slabs genom att sätta dem på varann? Ja. I alla fall. Ja, sist jag spelade i alla fall. Ja, på bedrock är det så. Nej, det blir slabs ändå. Nej, det beror på vart du sätter dem det. Alltså om du måste bygga slabsen. Fattar du vad jag menar? Alltså, du måste sätta släben i botten och sen på den, då blir det rätt. Då blir det ett block. Om du sätter dem på topp, då blir det fel ju. Ja, men i värsta fall så får jag bara gå ner till mitt crafting table. Vänta, vad håller jag på med nu? Ja, just det. Vi gräver här utan att gräva in i trappen. Gud, det där är det värsta jag har varit med om i Minecraft någonsin. Men alltså, jag tänkte på det här. Fan, vilken jävla topplärare han Jonas verkar vara. Fan, ja. Ja, det verkar vara... Alltså, hörni, de ligger bredvid varandra. På
på riktigt. Det är sant. Ja, men typ. Det är här någonstans i närheten, den jävla End Fortressen också. Så en End Fortress och en... Och en Woodland Mansion på samma ställe liksom. Åh oh, jävlar, jag skulle haft obsidian här nu så jag kunde bygga en portal. Ja, ska jag... Jag kan komma med det. Ja, jag ramlade ner. Jag skulle kasta ögonen upp på träden. Vi kastar oss i vart den tar väg. Där är det. Okej. Okay. Alltså det är här någonstans är det. Här någonstans det är. Ja, det har ju inga riktiga block så att. Vi hade också byggt den här railroaden nere i Kvarn, Kristoffer. Okej. Okay. Den var byggd, alltså typ ett block under den så var det 5 diamantblock. Jaha, soft. Grävde mig under det nu, då var det 5 diamanter. Är det någon som är nära där vi bor eller? Ja, jag är nära. Jag är där under, precis. Ja, men kan inte du komma hit med... Måste tänka vad fan jag behöver. Ja, men trä. Alltså allt trä du kan hitta. Träblocks. Och typ sticks funkar också. Sticks och trä. Är det trä eller sticks du behöver? Ja, både och. Ja, här är det. Jag ser Woodland Mansionet. Där kommer jag. Eller ska jag bygga i Nether istället? Nej, det kanske är lättare att bygga från Overworld in i Nether. Nej, det spelar ingen roll. Nu kommer jag göra en sån här. Jag gräver rakt neråt. Hur är det? Mm, bra. Här börjar jag gräva. Jag ska skriva på det något. Jag går ramla bakåt. Kolla vad högt upp i luften är. Mm. Oh, jävlar. Missade du att titta på det där? Nej. Ja, just det fan. Vart fan har jag den? Oh, är det den? Ja, det kan det vara. La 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 la. Ser det. Förlåt, vad skulle du ha? Trä och sticks. Där finns det 64 sticks. Ja, det blir jättebra det. Jag måste göra lite shovels för min shovel håller på att dö. Och se till att inte slå på vet du, den där jävla scaffoldingen bara. Nej då. Jag kommer ju dö nu, för nu hugger jag rakt ner bara. Men gräva annan då? Ja, det är sant. Tips från coachen. Ska jag komma upp eller? Ja, jättegärna. Om du pallar. Alltså, man blir lite höjdrädd alltså. Jag är lite paranoid av att klättra ändå. Mm, förstår det. Här är det. Nice. Badam. Ice pie. Exakt på I spy with my little eye. Jag har ett hål rakt ner dit. Är det sånt nu? Alltså hur högt upp har du byggt dig? 128 blocks. Första våningen bara. Sen är det typ, vad fan blir det? 25 blocks till. Det är rimligt. Gud. Vad är det här? Ni bygger en portal till Nether. Ni bygger Fortress bredvid. Går väg för att leta så här hittar man Woodland Mansion på samma gång. Vad är det här? Då klättrar man ner för en sån här. Vad är det för supersida? Så man kryper. Ja, här är den direkt också! Bånen! Lol! Den är rakt ner till vänster bara. Vad snyggt vårt hus är från luften förresten. Ja,
Jag tänkte också på det förut. Det ser jävligt bra ut. Det var bra med det där taket. Det passar bra. Jag försökte... Kommer en creeper här då? Springer på färd. Skiter nu med? Sätter upp lite facklor här igen. Åh nej, vart kom jag ifrån? Härifrån. Nej. Dört. Exakt här i portalen. Fy fan, vad fette. Hur många behöver man till en portal då? Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 12. Jag slår sönder den här spånen bara, eller? Där hade vi 7 och där hade vi 10. Ja, helvete med den. Visst räcker det med 17 block? Det måste ju räcka. Vi behöver 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, jag kan fylla den och hoppa in nu. Ja, nice. Men det gör vi tillsammans. Det är roligare. Jag fyller den. Ska jag fylla den? Men jag kommer inte hoppa in nu. Gör som du vill. Jag säger bara, jag har ögon på mig så jag kan fylla den på en gång. Men det förstörs ju inte om du fyller den. Alltså, nej. Men nu står det still. Vad är det man behöver? Åt helvete med den här äckliga lavan under den bara. Måste inte den vara kvar för att spana? Nej. Nej, trodde jag. Den är läskig bara. Är någonting som jag... Nej. Okej, vad var det för koordinator då? Står i Discord-chatten. Ska se. 1671. Vad är det här för en liten kista då? Lite kol. Lite bröd. Är det x minus 1647 alltså? Nej, det är inte minus. Det är plus. Bindestreck. Jaha. För att det är typ här är det. Jag ska gå och hitta det här biblioteket här. Som ska finnas. Plus 1647 alltså. Wow. Jävlar! Vad är det här för något? Så har det inte sett ut förr. Det är de nya Caven Cliffs-grejen. Det är sådana här ranker i taket typ. Ja. Och skit. Ja, det var fett. Fan, är det fylla skit på mig? Eye of Bly. Och lite sådana här grejer, det är trevligt. Här finns det kol. Jag öppnar den dörren. Oj, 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 vilken jävla grotta. Oj, undrar om han finns där nere. Oj. Det här är ju coolast jag sett det. Jag vill gå ner dit och dö nu. Men undrar om han, vad heter den där nya bossen? Var det där? Där är en villager som är död. En biten villager tror jag. Zombie villager. Vad är det där för något då? Ser inte riktigt. Men ja, just det, ser ni på streamen eller? Vad är det här? Det ser helt jävla otroligt ut här. Ja, det ser asfett ut. Oh. Jag har aldrig sett det för. Nej, det är den nya Caves and Cliffs. Wow. Men vad heter den nya bossen? Jag vet inte, jag visste inte så att det fanns det. Ja, men den är svart. Den heter Watch. Nej, vet du. Guardian. Nej. Något liknande. Nej, här är nu och kikar lite. Här är det jag letar efter till mig. Alla jävla bokhyllar och skit. F3. Vad får man i den här sistan då? Man får Efficiency 4. Det är fan inte pissdåligt det heller. Det är ganska nice att ha.
Brun ull ska vi inte ha i alla fall. Det är inte intresserad. Kan vi kasta bort den där och den där. Men jävla dörrarna. Okej. Okay. Finns det något mer kul här då? Det finns bara en kista i varje bibliotek eller fan är det? Jag kommer inte ihåg. Det är väl en gömd kista? Eller inte? Finns det inte någon sån grej? Jag vet inte. Nej. Man får spindelnäta det här i alla fall. Jag hittar bara en i alla fall. Ja, ungefär så. Nu är bara 1000 block kvar. Titta så jävla noga, men... Men vi spånade ju direkt bredvid ett Ocean Temple också, så... Ja, de är inte lika rare då, men... Nej, det är ju skönt att slippa simma. Still. Men alltså, End Portal och Woodland Mansion på samma ställe är ju bara... Bara coolt. Det kändes jävligt gött där, tycker jag. Ja. Vad har vi ner här då? Neråt, neråt, neråt. Fan, jag tog inte med mig någon säng. Det hade ju varit väldigt smart. Då är det några får på vägen. Nu blir det mörkt. Man måste ut härifrån till ljusare ställen. Här är en kub. En kub? Vad menar du med en kub? Jag vet inte riktigt. Ja, jag vet inte riktigt vad jag själv är längre nu. Jag hellre är som att jag bara sprungit runt här i hela cirklar. Jag hittade inte så något mer. Jag gick aldrig ner i den här grottan för jag hittade det där. What should I do, typ? Vart för mycket att göra på samma ställe nu? Jag måste slagga nu, för nu har jag såna jävla flygande jävlar efter mig. Aha, shit. Var du säng då? Ja, jag håller på att klättra ner. Man kan ju nästan ro hela vägen, du. Mm. Eller, ja, så jag har rodde fjärde del kanske. Okej, nu är jag. Åh, va? Kan man klättra upp för bokhyllor? Nej, det var en ranka på den. Okej, jag hittade ett lifehack. Okej. Man kan trappa baby zombies i båtar. Och slå ihjäl dem när de sitter i båten. Alltså, den här grottan är ju... Wow! Vad är det här för ställe? Och vad är det där för något som kryper runt där nere för något? Vad är det där för något? Är det en råtta eller vad fan är det för något? Kan ni logga ut en snabbis? Ja. Nice, nu kan ni logga in igen. Jag lever när jag kommer in. Ja, det gjorde jag. Och det är dag. Nice. Jag Enderman så... What the fuck är det här? Vad är det där? Vad är det där nere? Ja, nu är det spånare. Nej, vänta, det är inte så här. Det är vattnet. Vad är det för något? Jag vet vad det är. Ugh. Men jag vill inte gå ner dit heller. Det är livsfarligt ju. Det är långt som fan ner dit. Alltså, Det här är så jävla häftigt det. Ja, visst är det coolt? Scheiss, shit. Wow. Oh. Nej! Åh, jag ramlade ner. Jag trodde att det hade varit kört för mig. Ja, det trodde jag. Fick lite panikångest. Jag som alla ögonen. Ja, du kanske är kört ändå. Nej, jag kan inte bli
var det. Kan inte vara slut för den här roliga upptäcktsfärden redan. Ja, nu ska jag hitta reda på vad det här var för läskig grej här nere då. Det är konstig grej. Det är säkert den där bossen. Hoppas inte. vad var det? Minus 417. Vad är det där? What the fuck? Vad är det för något? Är det en axolot? Ja. Det är det nog. Finns de bara där nere? Jag vet inte. Så kanske det. Jag ska se. Minus 417. Det är här det. Nu ska jag bara... Jävlar vad coolt ställe. Hur går man åt ett håll utan att ändra? Jag måste ju hitåt. Vad var det? 1647. Aj. Wow. Den borde jag ju se. Om du går till exakt koordinaten jag skrev så är det ett hål rakt ner där. Ja, det är det jag försöker. Vart är Woodland Mansion? Jag borde ju se det nu. Kanske jag bakom. Vad är det där för något? Jaha, där är det en sån där. Sån där... Bläckfisk som är glittrig. Ja. Glittering... Åh jävlar! Det är skelett och det är creepers och det är Enderman och det är helt åt helvete det här. Nej! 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 Sluta sprängs på mig! Nu känner jag mig säkrare här. 1647. Jag får bygga upp igen. Att du dör. 16, 10, 16, 14, 16, 17. 16, 30. 16, 47. Och... Fan, vad ramlar ner då? Hitåt, någonstans. Ja, en jävla bit jag ramlar i alla fall. Ser ut som. Vad var det? Ja, nu är jag uppe igen. Nice. Vad här är det då? Okej. 417. Här är 417. Nej. Fan, har du grävt någonstans då? Ja, det vet man inte. Är det här kanske? Är det? Nej. Det är väl något kanske. Terrän typ. Oh, här var det creepers. Oj, oj, oj. Ah! Ska vi bygga portalen här uppe eller där nere? Va? Portalen. Alltså Ender-portalen. Den är ju här nere den. Ja, men Ender-portalen den är. Jaha, bygg den här inne i rummet. Alltså i portalrummet. Mm. Det här nästa. Är det här ett annat? Jag hittar till bibliotek, tror jag. Trevligt, nice, kul, härligt, bra. Jajamän. Det var sista han. Där. Vad är det här då? Bara böcker. Fan vad tråkigt. Vad är det för något? Empty map. Är det något vi vill ha det? Empty rooms.
Jag hade tänkt att göra en kartvägg över området runt vårt hus någon gång här. Ja, med min empty map här då. Det är faktiskt ganska snyggt det. Där är det kompass och karta man gör map av? Kompass och papper. Alltså papper. Nu slängde jag ner en massa vatten i hålet på slutet. Ja, det är bra det. Då har jag börjat närma mig det. Jag vill inte säga att det är med flit. Här är någon... Oj! Här har jag varit redan, tror jag. Det är ett bra tecken där. Kanske jag får väg att hitta hem igen. Om det är dun eller fake dun. Om det är bra tecken eller inte. Bra tecken. Tecken 3 är bra. Det är mitt favorittecken. Ja, det är nog det tecken jag har spelat mest faktiskt, tror jag. Här kan man gå ner. Ah, det står en creeper rakt under mig. What the fuck? Ja, det var inte så roligt då. Jag ser dig, ja. Ja, då. Ja. Eller jag ser ditt huvud. Jag ser skelett, ja. Nu är de döda. Åh, en creeper! Sprängs då. Vänta. Oj. Ja, nu stod han. Men kan de sprängas? Ah! Kan de verkligen sprängas i vatten? Skjut creepern istället. Ah! Nej, jag dog! Du måste gå och hämta grejerna. Ja, jag ska. Han är inte ispåner, alltså jag har alla ögon på mig. Åh, det där var inget bra det här. Det var första gången jag dog där. Ah, kuk. Åh nej. Åh, jag har massa saker där som ligger. Massa bra saker. Jag vill inte heller dö. Nej, men det var jag som fuckade. Det var jag som var dum i huvudet. Jag skulle borde inte ha dött där egentligen. Jag sprang runt i en jävla cirkel med en skelett och creeper. Så sprängdes creeper när jag hade hälften av allt HP kvar. Är det han som sitter i en bur där inne? Skjut mig då, tack. Ja, men stack gärna nu och crafta lite armor på mig själv. Sen ska jag hitta tillbaka till den här på något vis. Där var en creeper. Nice. På 5 minuter får den, sen dispånar det. Jag vet inte vart du dog någonstans. Ja, det här vet jag. Spring runt lite ner så hittar jag om du hittar det. Jag hittar en creeper. Ja, det finns ju gott om det. Det är så här typ, jag har glömt bort hur man spelar när man kommer till såna här ställen. Man bara, jag vet inte hur man gör. Jag kommer dö. Slutar upp med det. Ja, vad blir jag döda dem nu då? Jaha. Där är det fan inte så illa det. Ja, vad fan? Empty spread. Åh. Vad irriterande. Var kommer de här ifrån? Jag behöver ha en pinne. Fort pinne. Och en båt behöver jag ha. Båt. Mat. Ge mig lite mat. Så, tack. Och så behöver vi ha pinnar. Pinnar. Back. Det finns inga pinnar i hela det här stället. Jag har bara loop till Kristoffer. Åh nej. Vi är fucked. Jag dog med alla viktiga saker. Fan vad dumt av mig. Kan du säga vart du gick då, så jag vet vart du... Minst någon typ vart du var och så. Det är svårt att säga riktigt, för han höll inte riktigt koll neråt typ. Och sen... Neråt, okej. Okay. Ja, typ neråt och sen så vart det mörkt och sen så är det typ... En fontän typ är det där och sen är något rum till något håll där. Kommer man in så är det mörker. Okej, okay, här är lava. Här är en fontän. Här är en creeper. Läst dit den fackla, är det du som har sagt upp den nu? Det är säkert, men jag hade inte sagt någon fackla just där, jag dog. Ah,
Satans bananer. Låt mig vara i fred. Kommer de här jävlarna ifrån då? Det är tråkigt att jag dog med det. Det är väl typ Efficiency 4-boken, men det gör väl inte så jävla mycket egentligen. Och så 14 Eye Offender då. Det är inte så svårt att farma ihop heller egentligen. Vi har ju när tillgång till det mesta egentligen. Upp med facklor. Jag satte liksom aldrig i. Jag bara började upp till Explorer istället. Satt aldrig i ögonen. Sitter det någonting? Här nere kanske? Nej, det var en massa låsta dörrar. Vi gick in i någon sån eller? Jag har slagit sönder de mesta. Ja, men det tänkte jag. Upp med facklor. Ja. Du hade inte gått ner här alltså. Hade du gått hitåt? Ser det ut som någonting? Här ligger ett zombiekött. Hade du gått upp för den här trappen kanske? Eller här inne? Så. Här hade du kanske gått in. Ja, här. Hittar du grejerna? Nej. Men jag hittade, jag tror jag vet vart du är någonstans. Eller var någonstans. Jaha. Här är bokhyllorna. Oh, och alla, no. Alla grejer som, eller inte alla grejer, alla gräsgrejer. Alla grejer jag inte dog med. Alla grejer du inte dog med. Ja, nära där på något vis. Ja, jag är kört så. Det är en massa hål. Massa kistor i alla fall. Ah, mormor. Den där pibbo-skytten hade ett liv. Mm-hmm. Jag är här inne någonstans. Ah, det är två! Mm. Aj! Aj, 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 aj. Ah, nej, snart kommer det så att du dog och säkert. Det är en massa trä. Ah! Nej, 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 nej. Är det hit jag ska ju för fan? Det är båten. Fuck you. Nice. Om ni har tid och lust så kan ni gärna få plocka med några stacks med logs. Ja, inte riktigt närheten av hemma just nu. Inte jag eller? Ja, men därifrån ni är tänkte jag. Aha. Och jag fick en jävla ananas. Glowberry. Så mina grejer är borta nu. Ja, jag hittar inte. Ja, så är det ibland. Ja, oh, titta, järnrustning här är perfekt ju. Exakt vad jag behöver. Oh, i en kista. Här har det sprängts. Det var tomt, nu är det på facklor. Här kanske... Jävlar, vad det har. Nej, det ser inte ett spår av någon grej. Nej, det är nog kört då, tror jag. Jag tror det måste ha gått för lång tid, de måste ha dispåna snart. Vänta, jag är så här. Hade kanske varit bättre om du hade bara loggat ut tills jag kom tillbaka lite. Just säkert. Så. Nej, det är fel höger. Här? Ja, det där är också fel. Du slänger ner, tror jag. Här ner någonstans? Nej. Typ här, eller? Nej, inte där. Nej, du är helt fel ställe, typ. Ja. Måste liksom in i... Gå tillbaka, då. ...skiten igen.
Är det inte här? Nej. Vänta, bak tillbaka. Tillbaka, tillbaka. Ner där då. Men det ser inte som att det var här. Här var det här. Ja, ah, vänta, stopp. Stopp, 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 gå tillbaka. Ja, ah, det var här jag dog. Det var där jag dog. Ja, det finns inga grejer kvar. Nej. Nu kommer jag till Nether... Eller, du vet vad jag menar, portalen därifrån då. Ja, ja. Den var i hålet där du gick ner. Fan, ja, då är det ingen idé att jag kommer till dig. Nej, skit. Det är bättre att åka tillbaka. Nu måste vi ändå fixa nya iOffender och skit. Jag försöker få upp så mycket facklor som möjligt så det går att typ undersöka stället utan att bli slaktmördad. Mm. Fan att jag inte satte i dem då jag ändå var där. Men sa du till det? Ja, men jag tänkte jag ska bara explora lite. Det är mossa. Sen råkar ju hitta den där jävla grottan. Sen tog ADD:n över. Ja, men typ. Ungefär. Ska bara, ska bara. Ja, just det. Jag ska ju hitta tillbaka upp. Fan vad det är. Här är Kristoffers bygge, eller vad säger jag? Kristoffers bygge är som... Vänta, jag kommer på en bra referens. Alltså... Någonting som är högt. Azov-legionen. Ja, just det. Mitt bygge är som en jävla sötrökare. Ja, det är det är som Kapten Röd eller någonting. Mm. Ja, men jag, hur, va? Vad fan kom jag hit då? Var det? Var det här borta kanske? Här är en trapp. Jag får gå och redeema mig själv i den nedre här då lite. Här var det nog. Här var det nog, här var det nog. Ja, det är helt enkelt så det blir. Om du skulle ge mig en liten fingervisning där jag är nu, då skulle du... Ah, vänta. Tror du kan hitta tillbaka där du kom in ifrån? Eller stopp. Jag kom ju in här borta, tror jag. Hårt i backen. Det borde vara högst upp. Ja, inte där. Ah, min stjärt. Där, vart var den där fontänen som inte är den här? Var det här jag dog? Nej, det här är den andra fontänen. Här är den här. Ja, men då borde det vara här någonstans. Stopp, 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 stopp. Backa, backa, backa. Det var ett skelett här inne och är ful. Ja, men gå tillbaka till fontänen. Ja, så bara sätta upp sista facklan. Men sluta. Jag vill ju bara just där. Är det fontän? Nej, förlåt. Här är fontänen. Är du fontän? Där är en fackla, ser du? Bra. Den? Ja. Har ni någon koll på hur högt man kan hoppa från om man har slow fall? En höger. Då. Nej, vänta, här är fel. Åh, gå upp för den här. För den här. Här. Ja, kanske inte den. Den är, men... Ah, en creeper. Nice. Ja, oh, skit i han. Det är fel där. Nej, inte där ut. Upp där. Nej, ner här. Nej, upp där, hönser. Här. Ja, prova upp här. Nej, det var fan fel. Vänta, det är... Åh, det är här någonstans. Vad fan var det då? Det borde ju vara... Det var inte dit. Du vet att vi kom in i hålet. Det tappade bort länge sen. Ja, fan. Här nere kanske? Go cola. Jag har varit på alla möjliga ställen här, ja. Här är ett bibliotek, ser ut som. Ja, här är den här ju. Här har jag varit, tror jag. Ja, det har jag. Och då är det nära här.
Åh, det är nära här. Jag kollar runt här då. Kan det vara här? Ja, fram där då. Inte där. Gå tillbaks. Nice. Här är det. Nej. Tillbaks, vänta. Ja, det går för fort. Gå fram ja. Lite. Nej, fel nu. Där. Fram igen. Så jag kollar sidan här. Fan. Nej, det här. Icke här. Nej, typ här. Fram här, höger. Nu snurrar det lite farver känns det. För jag ska vara här någonstans. Men jag letar väl här någonstans. Här är den, här är den. Det var bara exakt rakt fram. Ja, det är de som har sprängt sönder den. Det är ju sprängt creeper här inne så jag kände inte igen trappan typ. Ja. Vadå, har det sprängts en creeper i vårt hus? Nej, inte där. Nej. Vid ändportalen. Ja. Som jag hade kunnat öppna. Sen jag fick den jävla ADHD-ryck och sprang iväg och explorade hela skiten i cellen och dog. Det är helt som det ska det tycker jag. Gräv ut lite så vi får. Va? Jag får gå och försöka hitta lite blaze då. Igen. Jag ska få blaze farm ja. Med min järnyxa. Så här jävla oförsiktigt och länge sedan. Jag har aldrig spelat Minecraft så oförsiktigt tror jag. Man brukar ha massa mera bättre skit på sig när man gör såna här dumheter. Nu har man tappat lite tålamodet när man gjorde en sån här dum död. Ja. Du har i alla fall inte dött av slime, det har jag gjort. Ja, jag tycker ändå att det var en... Jävlar, vilket hemskt... Wow! Jävlar, jag kan inte kolla på din stream samtidigt så jag blir lurad. Det är jag som dör. Av spöken. Jag har ju ingen pilbåge på mig. Hittar jag hem härifrån nu då? Nej! Jävla skrött! Fuck! Jo! Din lilla fan! Jag har bara 3 hjärtan kvar. Jag kan inte göra något med 3 hjärtan nu. Jag pilar hela kroppen. Hila mig själv. Det är skelett och grejer här då. Alltså, fy fan vad jag hatar det ljudet. Så, ursäkta, det låter vidrigt. Vilket? Där. Ja. Menar du spökarna? Ah! Yes. Hatar spöken. Åh nej, nu kommer han här igen. Jävla skelett! Jävla skitter skeleton! Fan. Dryg de här. Det får jag ADHD. Och alla här jävla ljuden. Du, tänk om jag hade ramlat ner här. Intressant hade det varit. Mm. Ah. Oh, jag är på att ramla ur
vet du, scaffolding även nu alltså. Fy fan. Alltså jag hör dig jävla Blaze jävel, kom hit. Jag ser att det går åt rätt håll liksom. De rymmer ju ut här. Då kan vi inte ha det. Går det åt rätt håll eller något? Jag kommer dö här inne. Fuck off. Det är ingen hacker heller. Wow! Helvete. Jag ser ju ingenting. Varför dog jag nyss för? Hade allt varit så mycket enklare. Allt hade varit så mycket enklare nu. Alla mina diamantverktyg. Random att du i Minecraft tog ett dåligt beslut och dog. Aldrig hänt i Minecrafts historia någonsin. Nej, fan det är... Nej. Det är riktigt nobigt. Jag brukar faktiskt ändå... Nej, ja, det var dumt. Nej, men man menar att det händer ju hela tiden. Jo, jag vet. Det är enda gången man dör, det är ju... Jag kan inte titta på din stream heller, för jag hör massa olika jävla ljud. Jag vet. Hur fan får jag bort den skiten? Klockan är skitmycket. Oj, jävlar. Snälla. Men vi är fri. Alltså vi är Blaze överallt nu. Jag har för bra pickaxe. Det brinner överallt i det här jävla stället. Ja men fan, du är ju i Nether, vad har du för koordinater? Jag är vid Blazeborn. Ja, jag menar bara så jag kan gräva mot rätt håll. Jag håller på att gräva mot 000 nu. Ja, jag är på minus 70 och sen 21 plus. Ja men då är jag på väg åt rätt håll eller? Tror jag. Det skulle jag...
någorlunda säker liksom. Passage. Wow! Vad är det här? Wow! Vad många de har. Fortfarande non-stream. Jag tror att det är min, men det låter, eller jag vet att det är eran, men det låter som min. Stå upp utan att ramla ner. Tack. Spring, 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 spring. Nej, nu har jag 10 rods här. Nu kan jag gå och bygga. Nu kan jag gå och forma lite andra grejer. De behövs till den här skiten. De behövs till den här skiten! Uh-oh. Ah, jag kommer inte tillbaka. Det är ett jävla slime i vägen. Magmas, blaha. Vet du det? Jag får väl ta den jobbiga vägen tillbaka då. Sprängs jordklotet. Wow! Det är livsfarligt här ju. Ja. Ah, när du kommer fram till portalen kan du väl säga exakta koordinaterna. Mm. Så jag vet att jag inte ska gå. Nu kan jag ta mig till den andra håll, tror jag. Och nu är jag på rätt väg här. Ja. Jag hit och ska jag till den där. Vad sa du så du vet att du inte ska gå? Nej, så du vet vart jag ska gå. Nej, men vad fan gör jag? Jag skulle ju höra mig uppe. Nej, nu är jag exakt vid portalen här. Och då är jag på. -4, -2. Vilken höjd då? Ja, 86. Det ja, 0086 då antar jag. Ja, men då är jag på väg åt rätt håll. Måste ju bara gräva mig uppåt då. Vart ändrar mannen? Alltså, vad är det för jävla ljud? Enderman. Bara försvann. Fan tar han vägen då? Dödar ju inte. Här har vi Endermans. Då har du 80... 6. De är efter mig. 4 stycken eller något. Jävla ljud. Ge mig ögon. Nu är jag på 80. Var det högre upp ändå? Det var 84. Jag ser dig nu. Du är här. Du då? Fan, det dog. Min hacka, eller min yxa gick sönder. Ah, nice. Åh, oh, nice! Men då är portalen hitåt.
Vad har han? Dödan. Nej. Men jag har ju bara jag har ju bara handen. Fuck you. Jag behöver hans ögon ju. I abandon you. Bort med den där, bort med den skiten. Ful sten vill vi inte ha. Bort med den, bort med den. I vilken lådjävel har vi lagt kvarts då? Vad är det för något? Diamondlådan. Just det, nether quartz i. Nice. Lägg igen den där. Jag har glömt vad du sa. Där. Jag hittade lite Iggesund, gjorde jag. Nej, den där ska vi inte ligga här. Är det någonting annat som ska in här? Nej. Okej, okay, bra. Det är väl någon konstiga bär ändå. Det enda jag ska lägga bort nu är pilar. Ja, fy fan vad behändigt hörni, att ha allt sånt där på nära varann. Ja, fy fan vad sjukt. Den är frågan bara. Oh, galet. Hur mycket villager som man ska farma innan man går döda draken? Ska vi döda draken med sängar eller? Ja, fan. Nej, vi dödar med fists. För fan. Ja. Jag vet inte. Sängar är ju väldigt effektivt om man gör rätt. Men... Ja. Jag vet inte, dör man! Man känsla av att vi kommer ha ihjäl oss själv rätt. Ja, jag dödar den en gång på det sättet. Det är ju sjukt, sjukt effektivt alltså. Ja, var det du? Ja, men nu, om man går in i portalen så finns det ett hål till portalen till Enderman-grottan. Det är bra det. Ja, vi har två ögon. Vi behöver 12 ögon tror jag fattade sig i portalen. I det 12. Det fanns 2 i den redan. Jag vet inte om man behöver. 12 va? Eller 3 på varje sida. 12 ögon. Ja, 10 ögon behöver vi. Vi behöver ha 10 ögon till. Jo, ögon till. Jag ska göra med mer armor. Men jag tror jag ska gå och lägga mig. Ja, jag ska nog göra att jag går. Vilket disconnect här, ja. Utanför trappen. Vänta, vad är det jag inte har det på? Jag behöver en hjälm och dojer. Jag behöver en hjälm, ser du, och så behöver jag ett par dojer. Där, va? Jag lägger den gamla hjälmen. Men du är... Vad håller jag på med nu, snälla? Ge mig frid och finnas till. Just det, jag vill ju ha level 30 om vi ska göra något sånt här skit. Mm. Precis, vi måste veta vad hard nu hörni. Ja. Om det XP-farmen ska funka i alla fall. Men då ställer vi oss väl bara i en jävla hål och sätter på hard och så står vi där tills vi har... Ja, men alla måste logga ut för att sätta på hard tror jag. För att ändra difficulten. Difficulten är Kristoffer som måste ändra inställningarna på realmen. Eller vad du är som ägaren. Kristoffer, vart är du då Johan? Jag loggar ut. Jaha. Gick du och la det, eller? Ja. Jag tog och hämtade lite järn. Jag går och lägger mig av i min säng. Jag måste bädda min säng. För jag bäddade ur den för att jag skulle vara tvinga mig själv att bädda den rent. Nice. Jag hade tänkt sina dammsuga men det är lite för sent för sånt. Det får bli som det blir. Jag knuffar in Kristoffer i den äldre. Här har vi ett laka. Eller i en eld med det fisk. Ah, nu drar du sönder min rustning. Oh. Fuck you. Mitt hus har blivit grönt. Det var inte snällt. Just nu har jag... Jag trodde det var en peaceful...
Jag trodde du var en häst. Ah, ja, men då spelar vi mer imorgon. Eller nå? Ja, fan. Jag ska klippa den här jävla podden. Ja. God natt, sov gott, hej då. God natt, hej då. Sov så gott, hej då. Här har bäddesängen, ja. Bye, bye.